De sista stridande amerikanska soldaterna har nu lämnat Irak. I natt passerade den sista brigaden gränsen till Kuwait. Samtidigt växer oron för det ökande våldet i Irak. Det var vid tvåtiden i natt svensk tid som konvojen med amerikanska soldater rullade över gränsen mellan Irak och Kuwait. USAs försvarshögkvarter betonar att krigsinsatsen i Irak avslutas som planerat den sista augusti. Men redan idag har alltså de trupper som ska dras tillbaka lämnat landet. Det är nu mer än 7 år sedan den USA-ledda invasionen inleddes i Irak och den före diktatorn Saddam Hussein störtades. Som mest har USA haft 170 000 soldater i landet. Efter nattens tillbakadragande finns nu drygt 50 000 soldater kvar och deras uppgift blir framförallt att utbilda den irakiska militären. Tillbakadragandet är ett vallöfte från USAs president Obama, men tidpunkten är hårt ifrågasatt. Irak har fortfarande 5 månader efter parlamentsvalet ingen fungerande regering och våldet i landet har blossat upp på nytt. Men tidsplanen ligger fast och den sista december nästa år ska alla amerikanska soldater ha lämnat Irak.